Jag har själv alltid spelat fotboll och fotbollen har liksom för mig alltid varit... Man brukar säga att fotbollsplanen var mitt andra hem och för mig var det snarare mitt första hem. Och jag hade en plats där jag kunde gå och jag var alltid välkommen, jag blev sedd. Jag hade tränare som trodde på mig även när jag inte trodde på mig själv. Och när jag var 14 år så fick jag frågan om jag ville bli ledare för andra tjejer. Och då blev det väldigt naturligt att försöka skapa samma trygga plats för dem som jag hade haft. Och när jag gjorde det så insåg jag också att det var mycket viktigare att se Bella och Hamdi som individer och liksom se vem är de och vad tar de med sig till planen och kanske ännu viktigare, vad ska de sen? Vad vill de i livet? Vad drömmer de om? Det är betydligt viktigare än om de är mittfältare eller anfallare. Jag började fokusera på dem som individer och började jobba mycket med att stärka deras självkänsla och självförtroende. Även om jag kanske inte tänkte det då. Och då hände två saker väldigt fort. Dels så växte tjejerna väldigt mycket i sig själva. De började ta plats och ta för sig även utanför planen. Och så blev de mycket bättre fotbollsspelare. Och i och med att den utvecklingen skedde så snabbt på något sätt med fotbollen som katalysator så tänkte jag att om jag hade haft ännu sämre förutsättningar så borde ju effekten ha blivit ännu större. Och det tog mig några år senare till Mozambique för att testa helt enkelt om den hypotesen stämde i praktiken. Jag hamnade lite av en slump som tränare för ett lag för att jag inte pratade portugisiska och inte förstod att det var det jag tackade ja till. Men började träna de här tjejerna och samma sak hände där. De gick ifrån att kanske mest ha fyllt en funktion tidigare till att vara en person och en betydelsefull person för att laget skulle nå sina mål. Och samma sak hände där. Vi blev betydligt bättre i fotboll. Och det skapade väldigt mycket uppmärksamhet och folk kom ganska lång väg och ville se vad den här blonda tjejen höll på med egentligen. Och vi började få publik på våra träningar. Och de ville veta varför vi helt plötsligt var så bra i fotboll. Men när de kom blev de jättebesvikna. För där stod jag och gjorde kvadraten precis som alla andra. De hade förväntat sig liksom häftiga europeiska fotbollsövningar. Men när besvikelsen hade lagt sig och när de kom över den och vi kunde prata med varandra så insåg de att det kanske inte var det som det handlade om. Det kanske inte var fotbollsövningarna utan mitt ledarskap och hela syftet för varför jag var på planen. Det var det som betydde någonting. Det var det som gjorde skillnad. Och då mötte jag ett otroligt stort engagemang från dem att själva utvecklas för att kunna utveckla sina tjejer. Samtidigt som de gav uttryck för vilka utmaningar som de stod inför. Så en sa min bästa spelare blev gravid när hon var 13 så hon är inte min bästa spelare längre. Vi gör inte lika många mål och vi vinner inte lika många matcher. Och det är ju helt klart ett problem för en fotbollstränare. Men det de egentligen beskrev var enorma samhällsutmaningar. Men på något sätt nedkokat i formatet hur vinner vi nästa match på lördag. Vilket gör att det på något sätt blir överkomligt. Vi kan lösa det problemet. För att vi behöver lösa det för annars kan vi inte vinna matchen. Och det blev startskottet till Fotboll da Força. Så att använda fotboll som plattform för att kunna prata om saker som är betydligt viktigare.